Du har inte rätt till din åsikt. Du har rätt till din informerade åsikt. Big difference. Mm. Hej fantastiska människor och ni andra. Jag hamnade i ett sånt här litet analysis paralysis precis när jag skulle spela in. Jag ville ha en macka och en kopp te, men jag ville också börja spela in. Och så var det något annat jag skulle göra och så slutade det med att jag gjorde ingenting utan bara satt och glodde rakt in i kameralinsen tills jag skulle bestämma mig vad jag skulle göra. <laughs> eh, det brukar inte hända mig, men eh, ja, ja, vi har alla våra moments. Så det slutade med att jag bara hämtade ett glas vatten och eh, så nöjer vi oss med det och så gör vi den här videon. Det är alltid någon som ska berätta för mig vad de tycker och inte tycker. Som för, i någon video för ett tag sedan så satt jag och eh, vad var det, vad Jag tuggade på någonting, jag kommer inte ihåg. Alltså, det är ett supersnabbt klipp. och det är någon som skriver jag tänker inte om när man äter eller dricker i, i video. Det är jobbigt att lyssna på. Jag, That sounds like a you problem. Vad ska jag göra med den informationen? Folk berättar så sjukt onödig information för mig hela tiden. Som om, jag tycker inte om när du vevar med händerna. Du pratar för högt. Du gör så här. <laughs> Klassiker. I don't care. Så löst dina egna problem. På tal om problem så ska vi prata lite om den här videon jag gjorde förra gången. Den som handlade om nya läroplanen. Eh, riktigt bra att så många reagerar och eh, många av oss pratar med skolor och kontaktar skolor och lärare och allting. Precis som jag sa att vi skulle göra i videon. Men sen är det några stycken som absolut har missat poängen. Du vet. Poängen. Så helt fullkomligt missat den. Eh, den första grejen jag ska adressera här är den här extremt irriterande. Gud, vad irriterande det är. Nu blir jag irriterad all over again när jag pratar om det. Men sådana här såna här människor. Lyssna, lyssna. De finns i mitt kommentarsfält. Jag har inte sett videon eller läst källorna, men jag tycker att Nobody cares. Ingen bryr sig om vad du tycker. Dina åsikter är helt ovidkommande, fullkomligt irrelevanta, fullkomligt meningslösa. Vad du tycker är irrelevant. Om du inte har tagit del av källorna. Du har inte sett videon så du vet inte ens vad jag säger och du har inte kollat på källorna så du har ingen aning om vad som finns där och inte finns där. Så vad du tycker? är helt fullkomligt meningslöst. Bespara mina öron med den fullkomligt meningslösa informationen. Tack så hjärtligt! Och sen så avsluta med ett hjärta också. Oh, Gud, äh. sånt här måste jag stå ut med varenda dag. Så excuse me om du får se mitt. Jag, om jag spyr ut hat mot sånt här just nu för det är så jävla irriterande. Ni är patetiska. Sluta! Anyhow, vi går vidare. I den här videon så säger jag ju att det här är vad jag med flera har upptäckt. Jag säger inte att Skolverket från och med imorgon ska lära förskolebarn att ha sex med varandra. Det var inte vad jag sa. Jag sa inte heller att Skolverket nu kommer att göra sexlekar med små barn. Det sa jag inte heller. Inget av det sa jag. Jag sa att den nya läroplanen har kommit. Den kom i höstas. År 2022 och efter det så läste, läste jag på om det här. Och vad Skolverket gjorde var att länka till en länk. Det, det står källa, men om du inte har sett källorna så kan du inte se det. Din idiot i alla fall. Så står det källa. Jag klickade på källan och klickade på deras standarder och där kom vi in på WHO med den matrisen. Den exakta matrisen jag visade. Därför sa jag att vi alla ska ta reda på hur det här ska implementeras och var och att vi alla ska ta reda på de här sakerna och att föräldrar bör oroa sig och ta reda på de här sakerna och inte bara sitta passiva. Man, jag har Mitt vanliga med dildos i skolan. Fattar du? Jag är inte här för att berätta för dig vad som är sanning och lögn varenda jävla dag. Du måste ta eget ansvar. Du. Ja, du måste ta eget ansvar för att allting i den här världen är ditt eget ansvar. Sen finns det några stycken av oss som brinner extra mycket för vissa frågor och Gräver lite djupare, lite hårdare, många, många fler timmar än vad du gör. Och så kommer vi fram till viss information. Sen serverar vi den här informationen och så säger vi att ta reda på de här sakerna själv så att du känner dig säker på den här informationen. Prata med dem omkring dig och ta reda på mer där du befinner dig. Så jag har inte någonstans sagt att det här är det som är sanningen och nu ska alla barn leka med saker i skolan. Det har jag aldrig sagt. Så du måste verkligen. Om du inte ens kan ta till dig sån simpel information att du inte kan höra en mening så här och tänka så förstår jag verkligen att du inte kan ta del av källor heller. Så att, jag vet inte ens vad jag försöker göra med detta. Men. Ett. Du får inte ha en åsikt om det inte är en informerad åsikt, så du har inte rätt till en åsikt bara för att du har en åsikt. Förstår du? Du har inte rätt till din åsikt. Du har rätt till din informerade åsikt. Big difference. Jag kanske ändå skulle tagit en där mackan och en kopp te innan jag började det här. Men ja, okej, okay. så när det gäller kontroversiella ämnen och sådana här ämnen som är väldigt upprörande, som jag ofta pratar om, så är det för att jag vill att du ska fortsätta göra din egen research? För du måste ta ansvar för saker du tycker och tänker och känner. Wow, tänka jag att du måste ta ansvar för dina egna känslor. Wow. Och du måste ta ansvar för vilken information du tar till dig och vad du gör med den. Är det förstått? Så det spelar ingen roll vad jag säger. Jag försöker förmedla att det här är informationen jag har hittat. Och i varenda video, varenda video säger jag. Lyssna inte bara på mig. Ta del av källorna, leta upp andra källor, prata med andra människor, bilda dig din egen uppfattning. Det säger jag i varenda video. Men givetvis, om man ska ha åsikter utan att ens ha sett videon eller ens ha läst artiklarna jag skickar. Förstår du varför man inte har rätt till en åsikt då? Vi kan inte prata om samma ämne när jag vet detta och du vet detta. Var ska vi ens börja prata? Förstår du? Det går inte. Okej, så det var nog om den förra videon. För Jag kan prata om detta resten av den här dagen, för det har varit så himla mycket buzz kring videon, vilket är bra. Det var exakt det jag ville för att det här är viktigt att vi pratar med varandra om. Men inte på det här efterblivna sättet. Så ta för, fa, ta för fan ansvar för vad du säger och saker som du tar del av. Helvete. På Frihetsnytt kan man läsa. Det här det här. Det där är jättekul. Det är jättekul. Nu är det fritt fram att experimentera på medvetslösa läkare. är Jätteglada. <här> ja. Om du får hjärtproblem och hamnar medvetslös till Salgrenska. Kan du när du vaknar få frågan av doktorn ifall du är införstådd med att bli behandlad med experimentella läkemedel? Men om du säger nej berättar doktorn att han redan har gjort det här på dig. Eh. Att fråga patienten om tillåtelse först efter att han eventuellt vaknar upp levande efter en experimentell behandling är innovation. En ny möjlighet för forskningssugna läkare till följd av en ny EU förordning. Detta rapporterar Dagens Medicin och jag gick in på Dagens Medicin. Den artikeln finns inte där längre. Den kanske också fick lite. Motstånd? I don't know. De kanske försökte skriva om det. Ingen aning, men eh, vi läser vidare här, så jag kan inte visa dig den på Dagens Medicin som fanns eh, tidigare. Det blir mycket enklare framöver att i efterhand fråga de som har fått hjärtstopp och överlevt om de vill vara med, säger Sune Forsberg och försökte vara lite skojsig tror jag. Vi är jätteglada för det här beskedet och hoppas kunna vara igång med studien inom några veckor. Och här står det om läkemedel som man ska eh, som man testar på här. Eh. Eftersom det nu handlar om medvetslösa personer som befinner sig på sjukhus på grund av att hjärtat har stannat är det givetvis besvärligt att göra dessa experiment på annat sätt än det som Lundgren och Forsberg vill. Ändå har Läkemedelsverket och etikprövningsmyndigheten tidigare sagt nej. Rimligtvis eftersom fördelarna, möjligheten till forskningsframsteg, inte bedöms uppväga nackdelarna med att öppna dörren för en ny våg av ansökningar och att normalisera användandet av levande människor som försöksdjur. Läkare säger som bekant, du ska inte skada. Detta tog det innebär att en läkare ska avstå från att spruta in saker och ting i en livsfarligt skadad patient av något annat skäl än att rädda honom. Precis. Så det kan vara så att du kommer in och har någon sorts andnöd eller någonting och du är liksom okapabel till att försvara dig själv eller säga vad du vill. Eller du är rent av medvetslös. Spelar ingen roll. Och plötsligt får du en spruta. En. en då är du inte längre en sån här. Fastän du ville vara det. Så det kan betyda precis vad som helst. Och de här läkarna försöker givetvis få det till att. Eh, men det handlar om att rädda ditt liv. Men det ska de redan göra. Det är redan deras uppgift. Det är deras enda arbete att rädda ditt liv ifall du har någon sorts skada, eh, speciellt livshotande skada. Det är deras enda arbete. Hjälpa dig med ditt liv. Men eh, givetvis nu så eh, ska de starta någon sorts studie så att de kan få spraya in och spruta in och injicera dig med precis vad som helst för att Bästa. Eh, jag är inte okej okay med det är, det. är du? Det börjar bli allt mer livsfarligt att besöka vården, upplever jag. Det kanske alltid har varit det i och för sig. Men i februari 2022 började nya EU förordningen om kliniska prövningar gälla, vilket uppenbarligen har ändrat etiken. I förra veckan kom ett gemensamt klartecken från både Läkemedelsverket och Etikprövningsmyndigheten. Enligt Dagens Medicin kom klartecknet inte från dessa två myndigheter själva utan via den nya EU portalen Clinical Trial Registration System. Om ja, en strålande, lite mer globala och EU inriktade specialregler. I samband med massinköpen av covidvaccinen har EU avslöjat sig som korrumperat upp till högsta nivå till förmån för läkemedelsindustrin och de finansiella kretsarna som drev på covid narrativet. Till en början kommer forskarna att tillämpa konceptet i mindre skala på Norrtälje sjukhus, Södersjukhuset och på Salgrenska Universitetssjukhuset. Om detta faller väl ut. Hur vet de det? Att folk som de testar massa saker på inte dör. För det kan man alltid skylla på. Died suddenly. Det är en ny sjukdom. Man bara died suddenly. Och det är allt. Om detta faller väl ut vill de prova den nya medicinen på upp till 1400 patienter som är medvetslösa efter hjärtstopp. Vad händer om patienten i efterhand nekar samtycke? Då kommer patienten tas bort ur studien. Ja, men strålande! <laughs> okej, okay. ja, men okej. Okay, in that case. Ja, då behöver du inte vara med i studien längre. Tack! Hej! <laughs> Alltså, ser du. Ser du? De tror att du är helt jävla dum i huvudet och de får göra vad de vill med dig. De tycker att de äger dig. Samtidigt dyker sånt här upp. Alltså, poängen är att visa vad vården håller på med nu. Vad? Vad? Vad de gör med din hälsa. Kosttillskott kan få cancerceller att spridas. Here we go again. Eftersom så många människor har upptäckt att eh, den här sprutan är helt jävla. Mm, inte alls vad de har sagt eller vad de lovar. Så har folk, människor själva tagit ansvar och börjat ta hand om sin hälsa bättre. Eh, oavsett vad Agnes Fold säger så har människor faktiskt själva använt sin hjärna och upptäckt att oj, om jag tar kosttillskott och jag tar hand om min kost och jag äter väl och tar hand om mig så blir det mitt immunförsvar faktiskt bättre tänka sig. Tror du att jag är en expert eller? Och givetvis då så måste man attackera kosttillskotten. Kosttillskott kan få cancerceller att spridas, säger Cancerfonden. Det vill, det vill säga de där som samlar in fuckloads och fuckloads av pengar varenda år och, och, och varenda dag. För att ja, för att vad? De har inte kommit någonstans. Fast folk botar sig själva världen över varenda dag. Mm. 10 juni 2022 skrevs att i början av sommaren 2018 avrådde Strålsäkerhetsmyndigheten personer med hudcancerformen malint melanom från att använda kosttillskott och hudkrämer med antioxidanter eftersom de kan få cancerceller att sprida sig. Men, men är inte antioxidanter nyttigt? Jo, och det är därför de gör det. Och då har här cancerforskaren Martin Berge han är överallt och pratar om hur dåligt det är med kosttillskott. Det finns inga bevis för att antioxidanter i kosttillskott skyddar. Starka bevis för att det påskyndar spridningen. Så det är läge att varna. Och han säger här att det inte har funnits vetenskapligt stöd för att antioxidanter skyddar. Nej, under 80 och 90 talen gjorde stora studier, men man kunde inte visa att de skyddar. Tvärtom fick flera studier avbrytas. Okej, okay, här börjar man ju tänka. Vad är det sant? Jaha, okej, okay, okej. Okay. Um, 2014 var vi först med att visa att antioxidanter skyddar både friska celler och cancerceller, vilket innebär att om man har cancer kan de påskynda utvecklingen. Har det här visats i studier på människor? Vi har visat det på möss. När de får extra antioxidanter sprider sig cancern dubbelt så fort. Vi kan inte göra dessa studier på människor. Oh, om de svimmar kanske. Om de kom in till Salgrenska med. Hjärtstopp. Konstigt. Konstigt att de valde just hjärtstopp för att hjärtstopp är det som händer hela tiden nu. Eh, vi kan inte göra dessa studier på människor. Det skulle vara oetiskt. <laughs> Minsan skulle det vara oetiskt att göra studier på människor som inte är medvetna om det eller godkänt det. <laughs> Se på fan. Jag äter mycket frukt och grönsaker. Ska jag oroa mig då? hade ja, Vi ju tittat på när man tar extra tillskott och de doser man kan få i sig då. Gillar man blåbär och broccoli ska man äta det men inte ta extra tillskott. På Aftonbladet Wellness. För mycket C vitamin kan öka spridning av cancerceller. Det här var maj 2022. Och som du googlar cancer antioxidanter, någonting som alltid innan har fått resultat av att man ska få att man ska ta extra C vitamin för att skydda immunförsvaret och allt sånt här har alltså resultat. nu bytts ut mot hur himla farligt det är och att det kan sprida din cancer. Sen har vi någon som faktiskt vågar eh, säga någonting annat. Sanna Edin. Antioxidanter är inte farligt vid cancer. Och då tänker man eh, vad? Men det sa ju han, den här och människan. Professor Martin Bergö varnade i måndags i Studio P1 för ingefära, gurkmeja och den där köttskulturen. Han påstod att ju mer mat av detta man äter, desto större är risken att man skyddar en tumörcell inne i kroppen som du ännu inte har upptäckt. Så du kan ha cancer utan att veta om du har cancer och om du tar kosttillskott så kan du sprida din cancer utan att veta att du ens har cancer och sen vips så dör du. Det är i princip vad han säger. Han hävdade vidare att vi vet tydligt att tumörer mår bra om man ger dem antioxidanter. Vi vet tydligt, sa han. Okej, varvid tumören tillväxt, tillväxer fortare och sprider sig fortare. Berge stödde detta på deras nya studier publicerade i Prestigefyllda journalen cell. Men stämmer detta verkligen? Frågar sig immunologen, forskaren och författaren Sanna Edin. Professor Per-Arne Öckerman menar att Berges forskning om antioxidanter och cancer är ovetenskaplig med oetiska slutsatser. I would say. Andra näringsexperter varnar för hans slutsatser. Och här står det vad antioxidanter gör för det första. Men det mest intressanta här är hur den här studien som Martin Berger själv har hänvisat till. Hur den gjordes. Vi vet ju att den gjordes på möss. Okej, okay, här står det. Martin Berg, professor i molekylär medicin vid Karolinska Institutet, har själv deklarerat att, att antioxidanter kan skydda en frisk cell från att bli en cancercell och förmodligen också en frisk person från framtida cancer. Forskningen på möss från vår och andra forskargrupper har visat att om man ger antioxidanter till en ung frisk mus som är benägen till att utveckla cancer senare i livet så minskar tumörutvecklingen. Varför vill Bergö skapa förvirring genom att ge enstaka höga doser i ett multisystem som behöver flera komponenter för att fungera? Manipulerad studie. Martin Bergö hävdar att hans forskning visat att antioxidanter istället för att skydda kroppen mot sjukdomar kan öka risken för cancer. Bergö påstår att cancerpatienter ska vara försiktiga med blåbär, ingefärashots, gurkmeja och så vidare. För där vet vi tydligt att tumörer mår bra om man ger dem antioxidanter. Och sen så har vi den här frågan. Då, någon frågar om jag äter massa frukt och grejer. Kan det, fakt kan det bygga på min cancer? Absolut är det så, säger han. Det är en dosfråga. Nej, dessa påståenden är falska och felaktiga. För Berge drar för stora växlar på sin mycket begränsade resultat med enbart två antioxidanter på möss och i cellkultur. Vad artiklar från Martin Bergöös forskargrupp har visat är att behandling med syntetiska former av antioxidanterna och en vattenlöslig form av E-vitamin har försämrat prognosen för lungcancer och malint melanom hos möss. Dessutom hade man inte ens injicerat mössen med vitamin E och NAC utan gett det via vatten och foder, vilket betyder att kontrollen av upptaget och nivåerna hos som mäts hos mössen är lågt. Det finns heller inte någon blodanalys på mössen angående deras vitamin E nivå. Så du ser hur. När någon säger att det finns en studie på någonting och jävla, då måste man se hur hur studien är utförd. Och jag vill också se vem som finansierade den här studien. Enligt artikeln i cell är det en enda exponering med NAC och vitamin E en vecka efter tumörexponering. Hela förfarandet med hur han ger dem dessa syntetiska antioxidanter, vilken dosering och varför den dosen är mycket märklig och omotiverad. Dessutom, om en forskare finner så anmärkningsvärd effekt så måste man upprepa den med olika doser av dess syntetiska vitaminer. Det är bara 9 till 15 möss i varje studiegrupp, alltså väldigt få. Det är märkligt att tidskriften Cell godkänner Martin Berges slutsatser för publicering. Här så pratar Öckerman och motiverar varför eh, Berges slutsatser är helt oetiska. Det här är en väldigt, väldigt intressant text. Som du ser, den är superlång och går in i detalj. Det här vill jag också att du ska eh, läsa och eh, eh, sätta dig in i. För att eh, vad, vad som inte är bra är att man går in och säger till folk att vitaminer är dåligt. Och ni som följer mig på Facebook och Instagram har ju sett alla saker jag delar som Agnes Wold säger. D där i princip dricksprit. Det finns ingenting du kan äta eller göra för att förbättra ditt immunförsvar. Eh, det, det spelar ingen roll om du är superöverviktig, men om du kommer upp till 160 170 kilo då är det heller inte bra, men då kan man bara göra en operation. Ja, så när vi har dessa experter i vår mainstream media och det är de flesta människors enda källa när de sätter sig vid soffan och tar del av någon skattefinansierad TV4 SVT inslag med sådana här uppenbart felaktiga studier och information. Då. Ja, då får vi jättemånga människor som hoppar in på salgränska med hjärtproblem och blir medvetslösa och sen så får man experimentera på dem. Vinnande koncept, va? Säger jag att det är planerat. I would never. Vad jag säger är att jag har kommit fram till några stycken väldigt intressanta artiklar och jag vill att du tar ansvar för att läsa dem. Läsa dem, lyssna på vad jag säger och sen forska vidare själv. Och när du har gjort det kanske du hittar bitar av information som jag inte har hittat eller delat eller någonting. Och sen kan du tänka själv. Men djurarna. Du tar information och och du tar den från olika människor, från olika kanaler, olika åsikter. Väldigt viktigt. Vi som är lite mer på den här andra sidan den här foliehatt sidan av saker. Vi tittar ju konstant på de här vanliga mainstream medierna för att jämföra informationen. Och det är så man skaffar sig balanserad information. Aha. Uh -huh. Med det sagt. Ta ansvar för din information. Och i vanlig ordning, om du gillar mina videos, klicka på tumme upp och prenumerera. Det hjälper min kanal supermycket för att komma ut med vettig information som man sedan kan bygga sin information på. Så prenumerera och så ses vi ute i flödet. Hej då!